Kommande med den här, för att vara sponsor kan du fortsätta att spela det här spelet gratis, okej? Okay? Oh. Min mamma säger att man ska tänka på att handla egoistiskt. Egoistiskt? Okej, okay, ja. Till exempel egoistisk mjölk. Egoistisk. Jag tror du menar ekologiskt. KPA pension. Pension för dig som jobbar i kommun och landsting. Egoistisk.
jag tror faktiskt att det är den sista vi gör för idag. Så tack för att ni kollade på den här videon.